Yes, från en rörelse till en annan. Nu ska vi få steppdansinstruktör Severino Valentino. Det är det enda steppandet jag kan. Jag är mest exalterad just nu för att det ska komma världens bästa fotbollsspelare hit. Jag ska köra lite stand-up för er nu när jag har kört min step. Går det bra? Ja, vad bra. Hur många av er har sett mig här innan? Fan. Det var inget bra. Va? Ni har blundat. Jag tror att det är fler också här som bara är blyga som har sett mig här också. Är det så? Jag tror jag har sett det, men det är så länge sedan jag bara har. Det var inte ett bra betyg. Nej, inte ett bra betyg. Det är borta härifrån på grund av olika orsaker. Ja, ja. Ska se. Vad tycker ni då? Så, ni som har... Du är bra, titta på det här. Vi bryr oss inte om oss, men du är jättebra. Vart har du varit hela mitt liv? Ja, jag ger mig till kärnan. Vad sa du? Jag ger mig till kärnan. Ja, den var bra. Vad heter du förresten? Kärn. Kärn? Okej. Vill du bli min pappa? Absolut. Okej, vad bra. Min förra ville inte. Det var skönt. Okej. Men får jag ändå fråga vad ni tycker? Bara så här, så att jag vet vad jag kan göra bättre. Går det bra? Typ, okej, så här, när jag har dragit självmordsskämt och sånt, vad känner ni om det? Okay. Är det okej? Okay? Ja. Det blev väldigt stelt när jag sa det nu, så jag vet inte. Är det, hur känns det? Alltså när jag drar självmordsskämt, är det så här... På gott och ont. På gott och ont. Alltså det är ju mycket... Jag ska vara... Går det bra om jag så här... Får jag skippa så här stand-up-akten nu och bara såhär, var ärlig med er och du, går det bra? Ja. Ja, grymt. Så, det är mycket ventilation. Men det är viktigt. Ja. Alltså till exempel, i sommar hade jag en jättedålig period. Jag hade en hel vecka då jag hade tänkt att ta livet av mig. Jag hade en plan att... skulle ignorera alla mina vänner så att de slutade tjata liksom, så att de inte skulle bry sig om att jag försvann. Och sen skulle jag försvinna. Och jag säger det nu på scen. Så att om det är någon i publiken som känner så, ska ni veta att det är liksom... Ta livet av er direkt. Era vänner kommer inte att sluta tjata. Det är lika bra att bara göra det. Liksom. Så. Oj. Det var... Jag fick det nästan. Oh, ja. Vi ska se vad jag har mer skrivit på bussen. Tinder. Ja, jag har ett nytt Tinder-bio. Vill ni höra? Ja, vet ni vad Tinder är, ni som är äldre i publiken? Micke har en Tinder. Vi har alla sett honom där och swipat vänster. Nej, det går så... Ni vill höra? Okej. Jag står regelbundet på scen och säger sorgliga saker, dåligt maskerat som skämt. Jag skalar alltid citrusfrukter i formen av en penis och tycker att det är skitroligt. Jag tycker om sport om mitt lag vinner. Jag tycker om spel om jag vinner. Och jag tycker om sex om du vinner. Så vad tycker ni om det då? Kjell. Skulle du swipa höger på det? Det är kanske lite konstigt nu när du är min pappa. Men... Jag tycker du ska sjunga om varandra. Jag pratar så mycket. Ja, okej. Okay. Vad tycker... Ja. Hade du swipat höger? Jag vet inte vad det betyder, men det är bra.
Ja, det är så. Du hade dejtat? Jag har liknande erfarenheter som dig. Med sexet? Den. Nej. Ja, just det. Du var fortfarande på den. Jag försöker blockera. Ah, ja, jag har ingen koll. Nej, alltså, men jag använde det där bara. Det funkade ändå helt okej. Jag träffade en brud, men blev så här jättestel. Så hon bara såhär, ja men det går inte för du dricker inte. Och jag tyckte det var jättekonstigt för jag dricker hela tiden. Liksom vadå? Man dör om man inte dricker, vad fan snackar de? Såhär, ja du äter. Alltså typ, det är en jättekonstig sak att säga till någon, ja men vi kan inte vara tillsammans för att du dricker inte. Liksom, det är klart att jag dricker vatten för helvete. Men hon syftar på alkohol. Jag tycker det är jävligt konstigt att vi säger så. Liksom om jag säger, vad heter du? Janne. Janne, okej. Okay. Janne, dricker du? Ja. Ja. Då vet han att jag menar alkohol. Eller hur? Ja. Ja, det är jätteskumt, eller hur? Liksom... Att det är så vanligt så att man kan bara säga så här, ja, dricker du? Och då har vi redan, då vet vi redan vätskan, liksom. Det är inte som att jag säger så här, äter du? Och så bara, ja, tacos. Eller ja, i Sverige så är det typ, ja, tacos. Men alltså, liksom, ändå. Det är jättemärkligt också, som någon som inte dricker, och så, när någon som dricker får reda på att man inte dricker, det är som så här, då måste de berätta hur lite de dricker. Som, ja, men bara någon gång ibland. Det är gott till maten. Men det är skumt. Man blir sällan bjuden på fester. Men det fattar man ju ändå liksom. Jag gillar inte att vara på fester med folk som dricker heller. Det är som en skum blandning av att jag känner mig dömd och utanför. Och de som dricker känner sig dömda av mig. Så det blir bara den här typ... Jag var på Coop nyligen, eller jag går dit varje dag nu för att det är en söt tjej där, men hon jobbar inte så ofta. Så jag försöker så här hitta henne. Det där lät fel. Alltså, jag tycker bara att det är trevligt att hon är i kassan. Jag kommer inte jaga henne, jag lovar. Men jag fick min chans här, för jag tänkte att ah, men jag borde typ fråga ut henne för hon är söt. Så jag säger att hon står liksom i kassan och ska betala och då vet jag, för jag har jobbat på Coop, att så här, okej, då hon rast nu och hon ska gå till lunchrummet och jag vet vart det är. Så jag ställer mig så att hon behöver gå förbi. Fucking genial alltså. Och klockan är då 8 på morgonen en måndag. Vilket jag har noterat att okej, då brukar hon jobba, men vi struntar i det. Så jag går och ställer mig vid, alltså har ni varit på Coop och näset någon? Ja. Där vid klumporna. Det är ju jävligt imponerande liksom så här, 8 på morgonen måndag liksom. Okej, nu ska jag fråga ut den här personen och jag står vid hubba bubban. Ja, det här är en kille som har koll på livet. Han står vid hubba bubban 8 på morgonen en måndag. Han vet vad han sysslar med. Han ska jag satsa på. Men hon gick förbi. Vi fick ögonkontakt. Hon sa hej. Jag sa... Ja, det kom inte så mycket ord. Det var bara det som hände. Liksom. Jag filmar det här nu. Så jag hoppas att hon typ på något sätt ser min YouTube-kanal med 20 visningar. Eller så hoppas jag att hon inte gör det. Jag vet inte. Jag vet inte ens vad hon heter, för hon är så jävla oprofessionell och inte namnlapp. Det är asirriterande. Men... ja, om ni så här, ser någon söt tjej på Coop, då kan ni väl typ messa mig eller någonting. Och så kommer jag och kollar om det är hon. Och så kan jag gå dit och bara så här...
Man vet ju. Jag tycker att det låter som en väldigt fin kärlekshistoria. Ah, ja. Det var typ allt jag hade för idag. Vill ni se mig oftare så går det inte, för att det finns inte stand-up i Norrland. Men ni får ha det så gott. Amen.